Okej, jag står här med Thomas Lundmark, en väldigt god vän till mig som jag också har fått äran att samarbeta med. Thomas, vem är du? Du kan väl berätta några ord om det, säga några ord om dig själv. Mm. Trevligt att vara här först, Martin. Jättekul. Thomas Lundmark heter jag och är en gammal idrottsman, spelat fotboll på elitnivå, både AIK, Djurgården och Brommapojkarna, och även jobbat i näringslivet i cirka 30 år i IT-världen. Mm. Och hur jobbar du idag? Du jobbar ju med idrottare och även i näringslivet. Och berätta lite kortfattat vad du jobbar helt med idag, Thomas. Idag jobbar jag och har grundat ett företag som heter Feel It Better. Mm. Och vad vi jobbar med är, vi kallar det för inre konditionen. Vi har träningsmetoder och mätmetoder. Hur vi kan jobba med vår hjärna och även vårt nervsystem i detta stressande samhälle. Mm. Så helheten av människan med tränings- och mätmetoder. Så att just vi kan mäta också. Och jag har ju sett, jag har ju själv jobbat som fystränare, personlig tränare, och vi har skickat klienter fram och tillbaka till varandra, och jag har ju sett otroligt fina framsteg. För det här är någonting som man många gånger glömmer bort. Man tränar den fysiska biten, men man glömmer bort den här, den viktiga delen, och hur vi kan jobba neuromuskulärt och bygga upp de här delarna också. Helt korrekt, eftersom jag är en gammal idrottsperson och även jobbat då i näringslivet, så ser jag ju att det här är ju en bristvara, hur vi kan hantera det här. Det är oerhört viktigt. Mm. Det är kanske det som gör skillnaden idag, att kunna hantera både stress och utveckla hjärnan så att man får tillgång till sina resurser på bästa sätt. Mm. Och vilka idrotter jobbar du med? Olika idrotter? Jag jobbar ju både med företag och idrottare, alla egentligen typer. Och, av någon anledning har jag kommit in med golf själv. Jag är ingen bra golfare, men jobbar med golfproffs och jag jobbar även med alla typer av idrottare. Ja, fotbollsspelare. Fotbollsspelare, och ja, exakt. Och, så att det är inte bara idrottare som har nytta av det här, utan gemene man? Absolut inte, och det stämmer. Liksom, vi jobbar med alla typer, allt från barn och ungdomar, även barn med utmaningar, till världsstjärnor. Så att vi har samma träningsmetod, det är också väldigt spännande. Mm. Och avslutningsvis, du har ju varit en framgångsrik idrottsman, men du har också varit väldigt framgångsrik efter idrottskarriären i näringslivet och startat olika företag som har gått väldigt bra och så vidare. Vad har du tagit med dig från idrotten? Har du haft nytta av din idrottskarriär även i näringslivet? Absolut. Oj, vad har jag tagit med mig? Ett antal bassaker, tror jag. Mm. Tålamod och självklart den positiva tilliten, att tro på sig själv, att kämpa för att få det här. Sen finns det ju en mängd saker med framförallt teamutveckling och så vidare. Mm. Ödmjukhet, det finns många saker som jag har tagit med mig som jag har haft hjälp av i näringslivet. Mm. Och vi på Performic, vi drar ju nytta av just de här egenskaperna som du pratar om. Och då vi finner människor som har en idrottsbakgrund, och sen så stöttar vi dem här och förmedlar dem ut i arbetslivet och fungerar som en brygga från idrottskarriären till yrkeslivet eller näringslivet då. Så att jag förstår att det har varit lyxsamt. Tack för att du kom hit, Thomas. Tack själv. Bra, tack.